Hallå, hallå och välkommen till mera Let's Play Mega Man 2. Det var ett tag sedan nu. En vecka typ. Har varit lite sjuk också. Förra veckan var jag på med feber. Och är fortfarande lite förkyld. Så att... definitivt inte roligt, men... vad ska man göra? Sånt som händer ibland. Vi ska köra vidare i alla fall. Vilket är Quickman. Oj, aktivera oss som är... jag vet inte vem det var som sa det, men... bacon chips. Ja, just det. Nu kommer de här. De är inte alls roliga. Sådär. Ja, där vill ju jag in, men ja. Det hinner man inte. Oj! Kastar de grejer på en. Ska se om jag kan fylla på något. Kan ju fylla på trean bara för att... bara för att det är den... det vapnet, eller vad man säger, som behövs. Okej, okay. Nu ska jag göra så här att jag tar en state här bara för att det nu kommer grejer som inte är så roliga. Det blir nog lite tyst här. Jag gillar verkligen inte detta stället. Nej! Varför skulle jag stanna på den där för? Lägga till lite grann. Alltså jag ska klara detta. Det har inte varit någon större problem innan. Det är här. Nej, nu. Nej. Okej, jag klarar det här nu. Här med. Sådär. Så jag klarar det. Hej. Okej. Fick påfyllt med livet nu i alla fall. Nej. Hej. Quickman, just det, okej. Jag tror faktiskt att vi kör en state innan här. Även om jag vet liksom vad som ska göras så... Aj. Okej, nu. Så kör vi. Ser inte bra ut. Nej, det gjorde jag inte. Jag gjorde den lite för lite nu. Bara för det. Måste skjuta lite mer på honom. Det var inte bra. Han är på tok för snabb alltså. Jag ska klara detta så att det ska inte vara några problem egentligen. Nu. Nu testar vi. Så där. Nu gick det. Som sagt, det är en jobbig boss här.
kräver att man har ändå på, alltså hög, vad heter det, högt liv, och sen så gäller det att man har nästan fullt på sin Flashman-vapen-energi-grej. Men, vi klarar honom och vi har, oj, klickar in på password. Ska se hur vi kan, tack. Så där. Så får vi höra det jobbiga ljudet. Och vi får se Dr. Wily också. Vilket är inte så bra. Han är inte så schysst. Och så får vi se Dr. Wilys snygga slott, typ som en, ja, borg eller... Och nu får vi höra den underbara musiken. Helt underbar musik. Har man kunnat gifta sig med musiken, så har man kunnat, hade jag velat gifta mig med den här. Här kan man grinda lite om man nu vill det. Kan man stå och skjuta här hela tiden på de här grejerna som kommer. Fast jag vet inte riktigt om vi, om det är det vi vill. Bacon chips här som en... Jag blir lite paralyserad på grund av musiken. Vi kan göra så här istället. Så där, ta bort de här. Nej, vi hade den där. Så där, den sparar vi på utifall att vi skulle behöva fylla på. Den kan vi ta bort. Mycket bra. Extra liv, också väldigt bra att ha. Vi ska grinda lite grann. Sådär. Nej, jag ska få den. Sådär. Ta fram Metal Blades. Oj, man måste ta upp. På tredje igen. Ska vi se. Man blir lite tystare nu när man inte, på en vecka har inte jag spelat in faktiskt. Känns lite ovant. Men jag kommer nog snart in i hjärt igen. Hit ska vi i alla fall. Här uppe ska vi ställa så vi står lite på kanten. Och så tar vi fram ettan. Nej! Det där var inte så smart. Aj. För att försäkra oss så kör vi steg. Nej! Det där var inte bra. Okej, vi måste i alla fall tycka jag klarar den här banan innan klippet tar slut. Sådär. Metal Blades. Det är så god musik så jag blir helt tyst. Jag måste lyssna på den alltså. Okej, nu blir det det här. Jag ska byta vapen. Jag vet inte varför jag byter vapen egentligen. Okej.
Nej! Den här draken faktiskt som kom där tyckte jag faktiskt var så jobbig förut, men jag vet ju hur man ska göra nu så att jag måste ta det lite lugnt. Igen då. Måste, vänta här. Quickman är det jag ska ta. Nej, håll dig kvar. Sådär. Det går även att ta vanliga megabusten också, men jag gjorde så här och det gick hyfsat. Och så går vi vidare i Dr. Wily's castle. Och så samma musik, det är så underbart. Livet är gott just nu. Fyller på ett av det, tror jag. Sådär. Oj, kom en till sån. Fyller på Quickman. Och sen tar vi tvåan över här. Aj. Det där gjorde ont. Det gjorde ont, tror jag. Aj. Ska se om vi kan nå. Ja, just det. Inte riktigt det jag ville, men ja, nu tror jag den. Ska fylla på tvåan. Vi ska bara fylla på tvåan lite grann här, så vi kan ta oss över. Ska vi se, lite tyst nu. Oj. Jag vill inte behöva bli skadad av det. Oj, vänta. Oh, dubbelt. Sådär, kom igen, kör! Oh. Nu ska vi se om jag kan nå den här. Jajamän, det gjorde jag. Får jag ner tank. Mycket bra. Ett extra liv också. Ska vi se vad kommer nu någonstans här. Ja, ah, okej. Okay. Det var... Okej, vi kan... Kommer sådana här som vi kan grinda på. Tänkte jag kunde grinda lite liv här. Lite extra liv om man... Där var en sån. Där var. Okej, vi ska ta oss framåt också. Det var många sådana som kom nu. Vad säger jag sen? Om det är något vapen jag behöver fylla på. Nej, jag vet inte. Något mer. Vi är vidare i spelet. Så. Här tror jag faktiskt vi stannar.
Tack så mycket för att ni har kollat idag. Ursäkta att jag är lite förkyld som sagt. Kommentera, subscribe, likea så syns vi imorgon igen. Hej.